Filip Engsund, välkommen till Djurgården Hockey. Tack så jättemycket. Hur känns det att du har skrivit på för Djurgården? Jo, men det känns jättebra. En ny möjlighet i min karriär och det känns skitbra. Vad kan du berätta om dig som spelare för de som inte har sett dig så mycket tidigare? Jag skulle vilja säga att jag är en tvåvägscenter som alltid ger allt där ute och försöker göra det bästa åt laget liksom, och vinna matcher. Dina meriter och din bakgrund, vad kan du berätta om det? Ja, jag har väl gått en liten annan väg. Jag klev från J20 Super Elite i HV till Division 1. Sen började jag spela IK när jag var 2 år i ettan. Och tog den vägen upp och kom upp i SHL med Oskarshamn, vilket var väldigt kul. En jäkla bedrift för hela stan och för klubben. Och 2 år i SHL där och sen fick jag möjlighet att spela här och det var ett klockrent val för mig. Vad är din uppfattning om Djurgården rent sportsligt? Vad är det för typ av lag som du kommer till enligt dig? Ett i grunden bra lag, en bra förening som står för ett roligt spel där ute på banan, och det tycker jag, alltså jag tycker om det här spelet de vill spela, men Djurgården i sig är en stor anrik klubb liksom, och det är klart man vill ta chanserna här. Vad skulle du säga att Djurgården Hockey står för enligt dig? Vad är det för typ av klubb? Men jag tycker att Djurgården är en stor anrik klubb liksom. Man har varit med länge här i SHL och i elitserien, och jag tycker de står för även styrka liksom i SHL. Det är, många respekterar Djurgården och liksom de vet att det är en bra klubb och ett bra hockeylag. Så är det respekt liksom. Det visar en stor respekt. Vad får en del av den här klubben? Vad betyder det? Ja, men det betyder jättemycket. Det är kul att få chansen här och liksom försöka ta den också. Kommer göra allt för det och göra allt för Djurgårdens framgång.